Räddningstjänst och polis larmades vid ett-tiden i till en villabrand i en by utanför Torsås mellan Kalmar och Karlskrona. Villan var helt övertänd och gick inte att rädda. Under natten har den brunnit helt ner, enligt polisen. Samtidigt så befaras det att husägaren kan ha omkommit i lågorna. Den äldre man som bor i huset är inte påträffad ännu. Polisen kommer att spärra av platsen och så fort brandhärden har svalnat, troligen senare under söndagen, så väntas också polisens tekniker till platsen.